Barn och gamla kan mista sin assistansrätt. Enligt ett första utkast till regeringens LSS-utredning som SVT tagit del av ska funktionshindrade under 12 år och äldre över 80 erbjudas nya typer av insatser istället. Barn ska bland annat erbjudas en sorts boendestöd och personer över 80 år ska få hjälp via den kommunala äldreomsorgen. Men förslagen har redan stött på kritik.